Klockan har slagit 9. God morgon och välkommen till nyheterna. Just nu undersöker norsk polis ett misstänkt paket på Oslos universitetscampus. Paketet kopplas till en skottlossning som inträffade i natt när två personer sköt mot en vakt. Vakten sköts i bröstet men hade skyddsväst på sig och blev inte allvarligt skadad. Bombtekniker ska vara på plats och stora delar av universitetsområdet är avspärrat.